Vi har fått en jättedum idé. Ni älskar parodier. Ni älskar influencers. Är det inte vi som älskar parodier? Men, paja inte min på. Nej, kör fortsätt. Vi tycker det är kul när man sitter och grejer i Photoshop och bygger helt sjuka bilder. Och det ska vara kul att liksom testa och göra det, fast på något sorts parodikoncept. Mm, så vi tänkte att vi skulle kunna ta några av Sveriges mest populära influencers och göra parodier på dem i Photoshop-version så att säga. För de har ju inga mellobidrag eller sådär, men man kan ändå göra parodi på dem. Vi frågade er nämligen på community, gå in där och häng, och för där skriver vi mycket. Vi skrev så här: hörni, vi ska göra roliga Photoshop-parodier av YouTubers. Vilka YouTubers ska vi välja? Och då har vi fått 6 miljoner förslag. Oj! Nej, 62. Uppdrag Mat, Jocke och Jonna, Manfred, Emil Hansius, Therese Lindgren, Addison to be cool, Whippet, Margot Ditz. Ja, Emil Hansius, ja. Jag tänkte, jag fastnade också på honom. Det vore lite kul. Emil Hansius. Och då när vi gör parodier på Melloartisterna så funderar vi på vad låter Emil Hansius som. Och ja, han personligen låter ju som någon slags handläggare på Försäkringskassan. Ja, men han låter ju också här. Ja, vad roligt. Ja. Jag kollar mycket på Emil Hansius. Mm. Men Emil Hansius, Emil... Jag går genast åt hamsterhållet. Nej, hamster. Emil Hamsterbuss. Hamsterbuss. Emil Hansius. Hansa. Hansakurs. Hamster. Kassler. Men Kassler. Halsfluss. Emil Halsfluss. Att han är febrig och har alldeles tjock i halsen. Emil Halsfluss. Man säger inte halsfluss. Nu ska vi då skapa Emil Halsfluss i Photoshop och sen skickar vi den här bilden till honom. Och så får han tagga oss och så håller det på så här. En evighet och vi blir otroligt populära och kanske ovänner med Emil Halsfluss. Han kanske är väldigt känslig i halsen. Han kanske är pollenallergiker. Ja, han kanske är därför han säger för han så, jo, han bubblar i halsen. Emil Hansius, då googlar vi på det. Oj, han har bara en massa bilder här. Vi tar någon bild. Han den här är ju rätt skön. Ska vi utgå från den? Ja, det kanske är bra, ta den då. Men för den, han exponerar halsen lite på den här. Vänta, jag ska bara visa. Här, man ser ju mycket av halsen, det är inte alltid han är framad så här. Mm, nej. Så antar jag. Så sätter vi den där. Men frågan är då, okej. Okay. När man har halsfluss, då är man väl lite så här rödflammig runt halsen kanske? Jag antar det, för det är väl någon slags irritation. När man har halsfluss, vad gör man då? Man är ju på apoteket. Är man ja, inte det? Så han är på apoteket och han så här letar efter vart det är. Han ska ha såna här bafosin eller någonting som lindrar smärta i halsen. Jag tänker så här, att man sätter honom, han står här i gången bland alla märkliga just preparat ja. Och försöker hitta någonting som hjälper mot halsfluss. Det är bra, men jag tror att innan du sätter ansiktet på honom där så skulle jag veta att han bara ser lite sjukare ut. Ja, det ska han vara. Och då, det man, när man ser sjuk ut så är man väl lite så här påsar under ögonen, va? Ja, man... lite gråaktig. När man är lite dålig så halsfluss här, så ska man ju helst inte ta sig ut. Men nu har han har man symptom så ska man stanna hemma. Ja, exakt. Men nu, det här är ju innan corona. Ja, jag tänker att det här är Hansius. Han står här i apoteket och letar efter den medicin han vill ha för att lindra smärtan i halsen. Just det. Han kanske ska ha spillt lite matrester på tröjan. Exakt, han har suttit i sängen och ätit liksom soppor och spilt ner sig. Just det. Ska bara göra så att han får lite större hals. Så. Det är likt honom. V-ringad skön tröja som man har när han är hemma. Just det. Där. Här, ketchup. Det är ju lätt att spilla. Ja, men jag tror att det han gillar är också Cola Zero. Mm. Cola Zero, ja. Mm. Vad man gör så är det äckligt. Ja, verkligen. Ja, men här, någon slags smoothie eller yoghurt som man äter. Smoothie. Det som händer när man är sjuk är ju att man blir lite blek, va? Lite mer grönaktig ton. Mm, det är det. Det här är sjuk. Emil Halsefluss. Och sen så brukar man ju få lite påsar under ögonen, va? Just det. Kanske kan bara förstärka de naturliga påsar han har. Så här. Att bygga på det som finns. Här, lite rosiga kinder brukar man få. Om du har en bild på när du är sjuk, Emil Hansius Halsefluss, så får du skicka den till oss så kan vi ha en så här jämförande bild. Jag menar, vissa apotek har ju öppet speciellt för riskgrupper och så. Riskgrupper? Han måste väl vara i någon slags riskgrupp om han ser ut så här. Ja, det är ju sånt. Han är inte i sin bästa form. Där, kolla! Emil Halsefluss! Svettdropp i pannan. Ja. Det börjar bli lik nu. Alltså jag tror att det är så här han ser ut när han har en dålig dag. Jag tycker ju då att vi skulle kunna ta hans öga så att han tittar ena ögat på den och andra ögat på den. Så han är så här, vilka? Han är så förvirrad. Ja, ja. Eller är han bara liksom allmänt snurrig? Men man blir ju det. Alltså, dåligt balansinne. Det är ju inte konstigt. Vi dömer honom inte. Hansius! Vad blir det här egentligen, tänker han? Kan man tänka sig att han antingen kör så här liksom naturmedicin. Just det. Typ grankotter. Koda eller någonting. Koda eller grankotter. Ja. För det är så här... Det känns som att där uppe i Norrland så håller man på med sånt. Ja. Och sen... modern medicin. Vetenskaplig medicin. Ja. Och han är förvirrad för han vet inte vad han ska göra. Nej, det fattar man ju. Jag är på din sida. Är på din sida.
Där har vi den. Är det inte typ så här att man ska sova med en lök på halsen? Vi gjorde ju sug på en lök tills du storknar. Akupunktur kan man göra. Det här är ju go-to-lösningen om man har ont i halsen, ja. Och köpa någon slags modern medicin som är till för att lindra irritation och ta bort den där röda klutten som man ser i reklamen. Just det. Jag vet inte om man verkligen kan köpa lök på apoteket. Kanske. Men jag tror att han har satt med sig den och så jämför han så här. Vad står det på den här? Vad innehåller den här? Och vad innehåller den här? Men jag tänker också att det kanske är så i Piteå att de får slå ihop liksom, att den butiken som finns i Piteå kanske säljer både grönsaker, medicin. Norrland. Ja, men det är ju sant. Ja, kolla på rödlök. Man brukar ju också kanske svettas lite när man... Nej, inte svett. Jo, när man är sjuk så får man... Just det. Då får man lite högre kroppstemperatur för man har feber. Och det kan yttra sig i såna här svettfläckar. Blir man lite svullen också? Man kan ju ge honom en liten contouring här så att han får som en liten mage. Den som skickade in förslaget om Emil Hansius, det var flera stycken. Men bland annat då, Lil Miao Miao. Tack så mycket, Lil Miao Miao. Och Alice Thong. Hansius! Stort tack för att vi fick använda din bild, Emil Hansius, det vet vi inte. Vad kul att du var med i vårt klipp. Vi ska välja en till. Det här är bra, Emil. Mm? Margot Ditz, Meja Lemon. Mejeri tänker jag på då. Ja, men dist, att hon kör liksom gitarr. Är det hon, dist. Alltså det är tinnitusvarning nästan på henne. Dist, margarin dist. Man kan göra Margot som i smör. Men du, kan man inte göra båda två då? Margarin dist. Margarin dist. Margarin Ditz. Margarin Ditz. Margarinklick. Margarinklick. Margot Ditz. Margarinklick. Jag tänker att man gör henne som utskuren i smör. Stående i en stekpanna och så flyter ut. Okej, då kör vi. Margarin Ditz. Det är en svag idé, men det kan funka. Nej, men jag tänker mig kanske att det är en stekpanna i basen. Smält smör. Mm. En margarinklick. Och ur den är det skulpterat då, Margot. Ja. Så här tänker jag. Alltså, vi skulle kunna printa ut den här och skicka till henne som en tavla. Absolut. Det är kul. Hon har väl flyttat. Just hon det. Behöver väl någonting på väggarna, skulle jag tänka. Margarin Ditz. Det här är bra. Du är en sån snygg avlång hög. Ja, det är snyggt. Exakt. Hon står så här och håller selfie med en stekspade. Okej, men då blir det så som frihetsgudinnan håller en fackla. Så håller hon en stekspade. Margarin klick en stekspade. Hon skulle kunna hålla en stekpanna också. Mm. I nästa roligare. Som i sin tur innehåller då en klick smör. Och så fortsätter det. Om hon har haft med en låt emellan, under vad den har handlat om. Det hade väl varit någonting om mejeriprodukter, tror jag. Ja, men så här, Margot Ditz med låten Jag smälter. Nu ska vi ha då en kropp. Men kanske jag ska börja med frihetsgudinnans kropp. Jag tror det, för den ser också lite så här. Tänk vad helt sjukt om du köper margarin och öppnar. Och så smälter det. Och så ser det ut som. Så där. Som Margot Ditz. Vilka ska vi göra nästa gång? Kommentera det. Det vore kul om ni var med och gav tips. Så, då ska vi se. Då ska vi ha Margots tryne. Nej, så kan man inte säga. Då ska vi ha Margots ansikte. Anlete. Det är bra. Margot, Margot. Margot, hon är en margarin. Man får ha ganska stort huvud så man ser att det är hon, tror jag. Frihetsgudinnan har ju en liten kungakrona på något sätt. Ja. Då måste ju hon ha något annat då. Ett rivjärn. Rivjärn på huvudet. Det kanske är bra. Jag tar bort hennes fackla här och lägger in... Men alltså, det ser ju absolut ut som en hatt. Kolla här. Rivjärn. Ja. Men det är inte riktigt likt. Man ska kunna ha 3-4 rivjärn på huvudet. Så. Ding, ja, det kan ding, man ha. Det är, ju... det är bra. Kolla här. Dålig bild kanske. Där är ett rivjärn. Man sätter liksom... Vi måste ju ha något som ser ut som en kungekrona. Den där är bra. Det här, kolla. Jag vet inte om ni ser det här. Det är en sån trekantig rivjärn. Nu tänker jag göra Margot till den gyllene fräscha färgen som jag förknippar med henne. Nämligen dödsgul. Nej! Efter 6 timmar i solen. Där ja! Där börjar vi snacka. Den är perfekt, den är, den är uppe som guld också. Mm. Det är ju fint egentligen. Alltså det är som guldstaty, fast egentligen är det då smör. Cool, och sen cool. Så färgbeteckning med samma färg som omkringliggande färger så att den passar in. Det ska droppa lite från den. Och då tänker jag, vad har vi som är droppat? Jo, vax. Melted wax, tror jag. Smör. Smör! Så tar man ett gött litet värmeljus. Pip. Vi som säger att ägg är bra för håret och knäcker ett ägg i huvudet, då ser den ut precis så här. Och det känns som att Margot har nog läst mycket Pippi. Margot. Wow! Wow!
så gör vi den smörgul, precis som allt annat. Smörgul. Ja, det där lyfter verkligen bild. Ja, vi kör en Stockholm Skyline där bara. Det är snyggt, för då är det verkligen, då knyter vi ihop allting här. Oj, oj, oj! Härligt vackra Margot. Stockholm. Margot har hittat hem. Gör ett skönt fönster här. Margot, vad gillar hon för färger förutom gul? Brun. Wow. Wallpaper. Hon har ju flyttat. Det kanske inte är färdigrenoverat precis som hon vill ha det. Men just, det. Just nu är den brun. Och hon har fruktansvärt perfekt utsikt över. Smör. Vill ni köpa den här bilden? Alltså helt ärligt, skriv om ni skulle tycka det var kul att liksom kunna köpa de här tavlorna. Som så här affischer. Tänk om man skulle göra det. Mm. Då är ni fritt fram. Och så kanske man kan tänka sig då att de som är på bilden också får en liten del av det, för annars blir det märkligt. Ja, det blir lite konstigt. Men man kan också tänka sig, alltså det har kommit här nya nu, att man kan sälja originalverk, alltså digitala originalverk. Det heter ju något så här NFT. Svårt det här. Man kan köpa det här originalverket av oss. Ja. Kanske att man går och kan signera det, komma hit och rita en liten kråka eller sätta en roj på. Spilla riktigt smör, skriva i smör på den. Ja, det vore väl toppen. Jag är nöjd. Vi är nöjda. Här är då margarin. Ditt... Gör så här. Skulptera något finare i smör och ta en bild, så får vi se om det blir lika bra. Om det är så himla lätt. Okej, vi gör en till nu lite snabbt då. Jakob Staff har skrivit så här. En parodi på honom. Anis, Don Demina. Anis är ju en krydda. Don Demina. Ja just det, det är det. Det har med växtriket att göra. Anis Clementina. Don Demina. Apelsin. Apelsin. Kan inte bara vara Anis Apelsina? Alltså han är en apelsin. Okej, då tar vi den här på Anis. Här har vi en apelsin. Här har vi Anis. Just det, Gucci-kepsen är ju faktiskt viktig. Ska vi ha hans lille skägg? Så, ta bort allt bös. Wow! Det är redan en skön look. Det är som att han har frisyr, gul frisyr. Så ska vi forma... Ja, men Emil, det här är ju ett haveri. Nej, det här är en apelsin. Just det. Det kanske man såg ut sådär. Liten, liten badmössa. Det här tycker jag är riktigt bra konst. Varför har inte vi Gucci-keps? Det känns som att alla balla har det. Alla balla. Ja, jag vet inte. Det ser bara ut som hans ansikte med en keps på. Det finns ingen skillnad. Ingen skillnad? Jo, det är han är klar orange. Ja, men om du ska en parodi på Anis Don Demina så gör du Anis Apelsina. Jag tycker det är en stark Don idé. Don Demina Apelsina, det låter inte så. Men nu blev det Apelsina. Det är inte alltid alla idéer blir bra. Nej. Men man får leva med dem och ta konsekvenserna av det. Anis. Vad är detta du gör nu? Alltså, vad är det här? Men jag vill bara få lite mer liv i ögonen här. Okej, okay, nu är det klart då. Det här tyckte du var bra. Jag har inte sagt någonting om kvaliteten. Lägg han nu i ett fruktfat då. Det här, alltså, så här ser han ju inte ut. Han har ju gått ner jättemycket vikt från att den här bilden togs. Och han, nu är inte en apelsin. Nej, och jag har ju dessutom gjort honom extra bred här. Ja. Så att han, i verkligheten är han ju betydligt i bättre form än vad han ser ut att vara här. Oh! En läcker fruktkorg. Anis. Okay. Där har vi alltså då det vackraste jag sett. Anis som frukt. Då kollar vi på våra konstfett. Då har vi alltså Anis Don Demina som Anis Apelsina. En trevlig liten gubbe i en Gucci-keps. Och skämtet där är då att hans namn låter lite som apelsin. Och att han är Och att han ofta har orange. Det är väl en väldigt kontextuell Han har ju andra färger också. Vi kollar nästa. Margarin ditt. Som då är i någon sorts smörpaket. Också en vacker bild. Jag tror att det här kommer Margot att vilja ha på vägen hemma. Och det kommer du också få. Alla som vill kan beställa den här bilden. Vi lovar. Jo, jag kan lova att om folk vill ha den här, då kommer jag skicka ut en högupplös. Så kan ni printa ut den och tapetsera era rum. Skicka ut. De vill ju ha en fysisk affisch. Ja, men de har väl skrivare. Annars får vi, annars, om tillräckligt många vill ha, då fixar vi så att den här går att köpa i tryckt. Och slutligen så har vi då Emil Halsefluss. Som är på apoteket och är skeptisk då till vad han ska välja. Ska han välja vanlig hasselbete eller det här husmorsknepet då, purjolök, som han har missförstått, som egentligen är vitlök. Stort tack för att ni kollade på det klippet. Vill ni se oss göra fler bilder, så kommentera det. Antagligen inte efter det här, men har ni bättre uppslag på vad vi ska göra för bilder, men skriv dem. Eller kan vi ha bilder på vad som helst, men inte vara parodi. Det kan man bara göra kul grejer i Photoshop. Ja, för parodi låter lite knasigt. Nej, jag tycker det är helt rätt. Men exakt, skriv vad ni vill se. Vill ni se Simon Lusetti? Simon Hersvetti? Ja, eller Simon Lusetti bestiga ett berg. Eller varför liksom, skulle man vilja se det? Joakim Lundell, hoppa hopprep.
Ja, men det kan man väl vilja se. Joakim Lundell, varför bara du där? Joakim Rondell. Ratten helt åt vänster, bara kör. Kör över sin Gucci-väska. Ja, ha det gött nu gänget, vi ses snart igen. Gör vi, hej då. Du, vänta nu, vi har en podcast också. Klipp till heter den, lyssna på den. Så här ser bilden ut, texten ser ut som. Länk nedanför, ha det gött nu. Klicka in där. Nu ska jag lägga på ytterligare lite gröna toner i Hansius här. Vi hade varit på guldtuben och sen dök Daniel in och började spela pingis med mig. Och då tänkte jag, nu får jag fan i mig inte förlora. Och så gjorde jag det. Jag är ju sämst på sport. Ja, men jag är ju ännu sämre.